Hallå gänget, äntligen dags för en ny video. Det har ju varit lite dåligt med det på sistone. Men nu är vi här på landet, precis som varje helg. Så jag tänkte att det är dags för en liten renoveringsuppdatering igen. Jag håller på att klä på lilla Sasha. Vi är på väg ut för lite frisk luft. Tänkte att han är sedan och bara gå ut lite här på gården. De andra barnen är ute. Vi har lite gäster över den här helgen. Så de andra barnen är ute nu och leker. Och ja, vi ska bara ut och andas lite. Alltså det finns ju liksom inte så jättemycket att göra här ute på hösten och vintern. Man får liksom leka inne, bygga med lite grejer här inne, pyssla, sen så går man ut och leker lite ute. Sen om man vill liksom till någon lekplats eller så, då måste man hoppa in i bilen. Så lösningen på det är att vi ska bygga en egen lekplats här på våran gård. Nej, men vi tänker att vi kanske framöver någon gång ska göra kanske en liten gungställning eller något i alla fall. Jag vet inte så här, hur mycket leker barn på sin egna lilla lekplats. Alltså om man fixar typ en så här liten klättergrej och typ två gungor. Kommer de leka där? Eller är det liksom helt onödigt? Jag vet inte. Jag skulle vilja ha så här liten lekstuga till barnen också. Men det tänkte vi att vi kanske kan snickra ihop själva i sommar. Men ja, vi ska klä på oss och gå ut och kolla vad de andra gör. Och i den här videon idag så ska ni faktiskt också äntligen få en ordentlig titt på vårt kök. För vi hade ett team då från Nordiska kök. Vi har gjort köket i samarbete med Nordiska kök. Och vi hade ett team här igår som fotade hela köket. För de ville ju fota det till sina, med sina kanaler och så. Och då hade de stylat det så himla fint. Jag bara, jag passar på att filma lite klipp i min video också. Så det är lite, vissa grejer är ju lite annorlunda än vad vi... De plockade ju bort ganska mycket. Så vi har ju väldigt mycket så här... lite så här landet prynade i köket. Lite så här plåtburkar och sånt som de plockade bort. De gjorde det lite mer modernt. Men jag tyckte ändå att det blev så himla fint. Så jag passade på att filma lite också. Men bara så att ni vet att vissa grejer ser ju lite annorlunda ut. De bytte typ ut våra stolar och sånt. Än vad det gör IRL. Men jag ska berätta lite mer om köket och ni ska få se köket sen också. Men jag tänker att vi går ut och kolla läget där ute helt enkelt. Eller hur, Sashi Pashi? Hej! Ja, hej gullis. Jag kan ju också säga så här att den här lilla killen, han blir 5 månader nästa vecka. Och han har börjat gå upp på sina knän. Så han kryper nog snart. Så den här lugna liksom tiden där man bara kan lägga honom och han knappt kan ta sig. Alltså han rullar ju lite här och var. Men inte kan ta sig några längre sträckor. Den tiden är snart förbi. Snart får man jaga honom också. Och då kommer det bli intensivt med 3, tror jag. Det har ändå varit ganska lugnt hittills. Det var bara i början som det var liksom en liten chock. Men sen dess har det varit lugnt. Så jag tror att börjar han krypa snart, då är vi fucked. Okej gullis, ska vi gå ut? Ja. Ja. Kan du säga ja mamma? Han sa faktiskt mamma också för typ 2 veckor sedan. Alltså absolut inte medvetet, men han bara mamma. Det var gulligt. Ja. Men det räknas ju inte. Alltså när det är så här tidigt då räknas det ju inte. Det var ju inte direkt medvetet. Hej sötis. Hej. Han vill äta upp dig. Alltså kolla hans fransar. Va? Jättefina fransar. Alltså att han ändå är söt i den här vinkeln. Själv bara... Okej. Nu går vi ut. Är du redo? Sashi Pashi? Selen är på. Ska vi hitta gummistövlar. Tomten är ju fortfarande en enda enorm lerpöl. Vi har lagt jord nu över hela tomten och sått gräs. Men det kan ha varit så att vi sådde gräset a little bit too late. Så vi får se om det tar sig eller inte.
Annars får vi helt enkelt så om i vår. De håller på, det som låter här. De håller på att fixa stenen på muren runt hela poolområdet. Ska vi se vart de andra är någonstans. Jag såg de var borta förut. Okej, okay. Är ni redo för att se våran tomt? Här ser ni ju orangeriet nu på utsidan. Så här kommer de, det som de gör nu på muren vid poolen ska de även göra på liksom, vad säger man? Nedre kanten av orangeriet. Där ska det klistras på stenar. Så det kommer se ut som en stenmur. Där liksom. Hej. Men ja, och sen så ska vi måla fönstren och dörrarna på orangeriet. Samma som vi har gjort liksom på huset. Men det får vi göra i vår. För det kan man ju inte göra nu. Det är för kallt. Här ser ni i alla fall våran gräsmatta. Det tog ju sin lilla tid att så gräs här och kratta och allting. Jag vet inte. Alltså det känns ju verkligen hopplöst. Alltså vad tror ni? Kommer det dyka upp gräs här i vår? Eller är det helt kört? Jag vet inte. Ja, ni ser ju det är ju. Om man tittar väldigt nära så ser man liksom lite gräsfrön här. Men jag vet inte. Jag vet inte vad det kommer bli av det här. Vi får hoppas på det bästa helt enkelt. Annars får man väl typ rulla ut gräs nästa vår. Men... Vart tog min fot vägen? Alltså ni ser ju... Åh nej, jag sitter fast. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag kommer inte loss. Jag kommer inte. Nej men alltså gud. Ja. Gräsmatta, som sagt. Vi håller hoppet uppe. Nu har jag joinat barnen här. Gud, vad var det här de hängde? Vad är det? Nej, Nicola, rör inte snälla. Vad är det där? Är det någon slags svamp eller? Kan jag ta bort den? Jag kan ta bort den här. Nej, jag menar den gula. Snälla, få bort den ur min kvast. Är det din kvast? Den flyger supersnabbt. Oj. Är det du som är Harry Potter eller? Nej. Nej. Oj, vad modig du är som vågar ta bort det där. Allt det här är ju liksom en del av vår mark. Och jag tycker att det blir så kul för barnen att bara kunna gå ut hit och bara... Men leka lite här, hitta lite slämmiga saker, plocka lite kottar, bygga lite trädkojor. Oj, oj. Leka kvast. Man har ju lite mer yta här än i stan så att säga. Och sen, ja, vad är det här? Här har de fångat en spindel. Och så behöver ju spindeln mat. Så de har lagt i en liten stackars fluga här också. Var ska vi gå nu då? Och klättra på trädet. Ska ni klättra på trädet? Nej, kan vi gå och köpa lärdags godis? Vet ni, Valentina, jag tror vi får vänta på att din mamma vaknar. Hon ligger och vilar lite. Ines är ju höggravid. Alltså Ines ska föda, hon har BF om prick en vecka. Så hon är verkligen höggravid. Alltså att de ens vågade komma hit. Det är ju ändå liksom ja, men över en timme från Stockholm, från stan. Att de ändå vågar komma hit. Vi var så här, tänk om det drar igång i natt. Men hon har klarat sig, men hon ligger och vilar lite nu. Kanske förbereder sig, laddar upp inför förlossningen. You never know. Men när din mamma kommer, när hon har vaknat, då kanske vi kan gå och köpa lite lördagsgodis. Okej. Fast vänta, nej. Affären stänger ju, vad är det idag? Lördag. Okej, den är nog öppen till 17 tror jag i alla fall. Nej, det är så bra för vi har en liten mataffär, 10 minuters promenad härifrån. Men den har liksom lite korta öppettider, men det är bättre än inget liksom. Inga alla människor är där så kan vi vara där. Vad sa du, hjärtat? Människorna gör så inte... Affären kan stänga. Vilka människor? Människor gör så affären inte kan stänga. Vad menar du, älskling? Människor gör så inte affären jag hör, stänga. Jag hör vad du säger, men jag förstår inte vad du menar. Människor gör så inte affären stänga. Okej, okay, människorna gör så att inte affärerna stängs. Är det det du menar? Ja, fattar ni? Den här åldern, the attitude they are getting, these little ones. You don't understand anything, mom. Okej, vet du, vi ska leka lite här och sen så ska vi gå in och så ska jag visa er köket, en liten kitchen tour. Eller hur? Nu. Ni har ju sett köket redan.
Jag menar för de som tittar på den här videon. Men nu. Jag trodde att du skulle visa att det var glädje godis. Hon vill bara ha godis. Drack jag hönor i med? Nu är alla hönor fastfärgade. Helt slut blir man av den här leken. Så, nu är jag tillbaka inne igen. Jag tänker att jag börjar med att visa köket. Så jag kommer klippa in lite videos och så på köket, lite detaljer och så. Och sen så klipper vi tillbaka till mig där jag berättar lite mer om köket. Våra tankar kring det och så vidare. Så varsågoda, här kommer det. Alltså hur fint blev inte det? Alltså det blev precis så som vi hade tänkt oss. Och det ser verkligen exakt ut som designskisserna som Nordiska kök tog fram till oss innan renoveringen började. Nej men så det här köket är då framtaget av Nordiska kök och de har tagit fram det tillsammans med vår arkitekt Ariel på Studio Ram. Så vårt lilla designteam tillsammans med deras designteam tog fram designen på det här köket och Nordiska kök tillverkade det. Och Nordiska kök är då ett svenskt företag som gör platsbyggda kök och allting tillverkas i deras egna snickeri utanför Göteborg. Och det som är så himla bra är att de är så flexibla både när det gäller mått, vilket är bra när det är, alltså framförallt när det är gammalt, ett gammalt hus då väggar är lite snea och det, allting är liksom inte riktigt så som det här är nya hus. Nej men så varje kök byggs liksom unikt efter kundens behov och vi har ju då kunnat välja allt ifrån alltså material till mått till färg och så vidare. Precis så, alltså exakt så som vi ville ha det men till fortfarande ett väldigt bra pris. Så lite information om just vårt kök då, för jag kan tänka mig att ni kommer fråga lite om vissa grejer. Så där är då ett lantkök i massiv trä och så har vi ju då den här köksön i massiv ek. Och stenen som vi har, det är ju då, hur talar man det då? Kinnekulle kalksten. Och den blev ju verkligen helt perfekt. Den är ju liksom lite så här, lite grågrön, vilket jag tycker passar så himla bra liksom med våra färger och tapeten och så här inne. Och Nordiska kök har ju då tagit fram allt ifrån alltså vitrinskåpet till den här lilla sittbänken som jag sitter på, köksön, allting kring, alltså ja, i princip hela köket då, förutom den gamla spisen. Och det var ju så himla bra att vi kunde behålla den, behålla de gamla detaljerna i köket och att vi kunde ändå tillverka, eller att Nordiska kök då kunde tillverka köket med hänsyn till den så att allting skulle passa ihop med den. Det tycker jag var super. I lådorna så har vi också massiv ek precis som vi har då som den här köksön är gjord av. Och så har våra byggare handmålat allting på plats. Man kan ju välja färg också av Nordiska kök, men vi ville ju åt den här, alltså verkligen lantliga, handgjorda känslan, så vi handmålade, eller inte vi, inte jag, våra byggare handmålade hela köket på plats för att det skulle bli, ja men, 10/10. Ja men kort och gott, Nordiska kök designade köket i samarbete med oss och vår arkitekt utifrån våra önskemål och för att passa liksom det här huset, det här gamla huset, behålla gamla detaljer
och för att det ska hålla i generationers, generationers, generationer. Om ni är sugna på att se lite mer om nordiska kök, vad de gör för typ av kök och ja, med lite mer info helt enkelt, så kommer jag länka till deras hemsida i beskrivningen. Och nu ska jag bara fortsätta njuta av det här fantastiska köket. Alltså det är nog, ja, men i alla fall ett av mina topp tre favoritrum i hela huset. Speciellt nu också när vi håller på och bygger orangeriet, som blir liksom en förlängning av det här köket. Alltså jag tror att det kommer bli så så himla bra. Vi är supernöjda, så jag kan verkligen varmt rekommendera nordiska kök. Kommer ut till det här. Alltså den här synen, den får man inte varje dag här på landet. Nej, vänta, det är ur fokus. Look at that. Look at that sexy building. Alltså det ser som en fåtölj. Nej men snälla, det är vecka 40. Idag. Här har vi, alltså, vänta man inte bort. That baby is coming out anytime. Jag tänker jag föder i den där lilla stugan där. Perfekt. Nere i vårt garage eller? Ja, här är garaget. Ja, den är precis här nere vid svarta dörrar. Ja men det är bra, det blir raka vägen sen ut. Ja. 3-4. Annars har vi en otrolig kökssoffa här. Som du kan få föder. Alla bilder ingår. En gynstol här, perfekt för dig. Och så har vi lamporna här då precis över, så att jag kan se ordentligt in i fittan. Men vi saknar pallen. Nej vänta, pall. Vad kan vi hitta pallen. Någon pall här? Jag får ta den där. Det är Ines puff. Ja, där. Den har vi. Där har vi den. Finns det massa ställen att föda här? Snart. Där har vi. Gör vi det här? Där har vi läkarlådan. Vi kan ju be Danilo komma ner sen också. Kan ni fortsätta er lek? Danilo och jag, vi fixar det här. Snart kommer det en till liten bebis. Alltså det är så mycket bebisar och barn i de här gängen nu. Vi börjar verkligen bli många. Fler ska vi bli, är du Sasha? Jag är inte gravid. Än. Han bara, hjälp. Ja, nu ska vi se. Resten av gänget är ute igen. Jag ska fixa i ordning lite lunch till barnen. Vi gjorde storkok igår. Vi gjorde pasta och köttfärssås. Så vi har rester. Alltså det är så nice när man är liksom här ute så många. Så är det bättre på att göra typ en stor köttfärssås. En stor gryta. Som man bara kan värma på dagen när man är här. Slipper man stå och laga mat hela tiden. Lägga så mycket tid på att laga mat. Så nu ska vi värma lite käk då. Eller sashi pashi. Han har inte börjat äta än. Han får bara smaka lite från fingret än så länge. Men du gillar det, eller hur? Ja. Jag har fått en stor bebis. Alltså Daniel kommer ju alltid vara liten. Har du bebis? Även fast vi har en bebis. Så är han en lilla bebis. Ska vi äta lite Danilo? Jo, ska äta lite. Oj, vad god. Här har ni gårdagens storkok. Alex otroliga köttfärssås. Alltså det här, alltså det här måste ju vara typ, det är typ 10 kilo. Alltså jag skojar inte. Det var inte dubbelt så mycket. Ja, men den var full. Det var jättemycket igår. Men det är fortfarande typ... Men det är fortfarande 10 kilo kvar här. Alltså jag är ju så liten. Kan du bära den? Nej, det är för tung. God morgon! Akta så inte du tappar kameran, mamma. Det kommer jag inte göra, älskling. Tack. Hej, Danilo! Var ska ni? Till galaget. Okej, jag kommer snart och kollar vad ni gör. Ny dag, Ines och Daniel och barnen har åkt hem. Alex är ner med pojkarna i garaget. Jag ska visa er vad de gör där. Och jag håller på och tvättar, alltså typ 100 maskiner, massa sängkläder och allting, och städar lite här i huset. Så ja, det är det som händer idag. Det är söndag, vi ska tillbaka till stan i eftermiddag för barnen ska på kalas. Så ja, vi hänger lite här, städar, fixar lite, myser lite. Nu har jag nattat Sasha och nu ska jag bara gå ner och kolla vad de håller på med här nere, för de har varit här nere hela förmiddagen. I garaget. Vi hade ju faktiskt, eller jag vet ju lite vad de gör. Så här är det. Vi hade ju en, eller vi har fortfarande en plan att vi ska göra gym också med en liten, alltså inte,
ja men typ ett litet spa. Det ska finnas typ ångbastu och bastu och så. I det som är ladan, alltså det gamla stallet. Men pengarna tog slut. Renoveringen blev lite dyrare än vad vi trodde. Så vi har skjutit på det projektet till kanske är det nästa år eller nästa år eller någonting. Men Alex vill ju jättegärna ha upp ett gym nu. Och vi har ju faktiskt ett liksom isolerat garage här som vi inte ens använder. För vi parkerar alltid bilarna uppe vid huset. Eller bilen uppe vid huset. Så jag tror att de är här nere nu för att göra ordning för gymmet här nere istället. Det temporära gymmet tills vi kan göra det vi har tänkt i ladan. Så vi får se. Oj! Vad händer här? Vad är det här? Okej, vad bra. Vad har ni gjort då? Visa. Vad har du gjort? Har du hamrat? Ja. Vad har du hamrat för något då? Vi har till och med borrat. Har ni borrat här? Ja. Bra älsklingar, vad duktiga ni är. Det finns lite borta nyhjälpbollarna. Hur går det? Det går bra. Ja, vad händer här då? Vi ska bygga gym. Vad är tanken liksom? Jag har lite svårt att se det framför mig. Mamma! Det kommer bli en man cave. En man cave. No woman's allowed. Verktyg och verktyg och gym. Verktyg och gym. Och kanske bilmek. Så mycket testo här. Oj, mäter du? Ja. 64. Pratar du med mig? Ja. Jag har ju glömt säga grattis på farsdag. Ja, är det farsdag? Ja. Okej, vi är hem idag. Så jag tänkte så här, jag går upp och gör lite, vill du ha våfflor eller? Våfflor! Vill du ha? Ja, men du bara, du har totalt glömt det. Du har sovit, du har glömt det. Sovit, vänta, backa bandet. Jag ska bara tala om för dig att din son, din minsta son var vaken totalt typ 2,5 timmar i natt. Gift. Ja. Det behöver jag efter den här natten. Jag orkar inte mer. Ja okej, men jag går upp och gör lite våfflor då. Är det någon av er som vill följa med mig och göra våfflor? Jag vill. Kan vi mäta hemma? Vad vill du mäta? Ja, du kan mäta hemma. Jag kan mäta med dig då. Ska båda med mig och göra våfflor? Ja. Okej, ja. Jag har varit med mig sen 7 i morgon. Ja, men vet du vad? Då lämnar jag Sasha här då. I gymmet med dig. Ja, göra våfflor med 3 barn. Det här blir spännande. Okej, let's go. Det är ju ändå fars dag, så du får den här äckling. Mamma, var är Sasha? Han sover uppe i huset. Nej, Nicola får också följa med oss. Vi kan göra våfflor tillsammans. Ska vi vispa grädde till våfflorna? Får inte båda två följa med? Nej. Varför inte? Bara. Är det fars dag på riktigt? Ja, det är fars dag. Hör ni honom? Bara en följa med. Men båda lika följa med. Men bara en. Varför? Jag vill få följa med. Vill du vara själv med mamma? Ja. Får inte Nicola följa med? Nej. Men det är inte snällt att säga så. Vad Nicola vill också följa med. Båda ska följa med. Båda kan följa med. Båda kan följa med. Åh, jag ska bära dig. Nej, men du, vill du stanna med pappa då? Älskling. Båda får följa med mig, jag lovar. Vi kan göra våfflor tillsammans och vispa grädde. Men jag vill vara själv med dig. Okej, men båda kan inte vara själv med mig. Det går liksom inte. Jag kan inte dela mig. Jag ska bara visa er också nu när vi går upp här till huset. Som ni ser där staketet, det ska vara vitt, inte gräddvitt eller krämigt. Så det är lite kvar att måla på den här sidan. Okej, okay, vet ni vad? Om vi bråkar, då blir det faktiskt inga våfflor alls. Oj, vilka bestämda steg du går med Nicola. Oj. Nicola bråkar? Ja. Okej. Okay. Vi ska inte bråka då. Nicola bråkar först. Okej. Okay. Ha? Min viktigaste ägodel. Det är inte mina barn då. Telefon. Okej, innan vi går in ska jag bara visa en snabb sak.
För de håller ju på och lägger sten på muren nu. För jag har ju inte visat er hur det ska se ut. Men nu ska ni få se. Så här såg det ut sist jag visade er liksom. Men här ser ni. Det blir liksom sten så. Och nu har vi stängt poolen för vintern också. Toppen att vi hann bada i den. Och här bakom kommer vi ha liksom buskar. Som sticker upp bakom solstolarna liksom. Och här ska det också klistras på sten då. Och sen här ute köket ska målas. Jag vill ha det liksom samma färg som huset med träluckor. Okej, nu går vi in och gör våfflor innan barnen har ihjäl varandra där inne. Hallå, släpp in mig! Så nu, alla måste sova. Så nu. Ja, inte för ansiktet. Nej, nej. Nej, nej, nej. Det första de gör är ju såklart att gå in och väcka Sasha. Okej, vi sätter Sasha i babysitten och så går vi till köket. Jag försöker göra så han kan somna och jag försöker göra så att den blir mjölk sällan. Ja, jag fattar. Men han är redan vaken. Jag tror det blir svårt att få honom att somna igen. Vet du, lägg inte kuddar på honom. Då får han ingen luft. Tillbaka till stan. Så det är dags att avsluta den här videon. Vi får se om nästa video blir ytterligare en renoveringsvideo eller en vanlig vlogg. Ni kan ju säga vad ni gillar mest. Hej då landet! Hej då landet! Vi ses, puss och kram!